Nej, jag bytte plats med en annan robot. Så det där egentligen, det är han, den där som kan köra. Kan jag ge någon
Jag har avstått till om du tror. Den är trasig. Då börjar vi av praktiska skäl underifrån med robotten Rapp. Och då får han av domaren en tidsangivelse. Kör och så med tiden. Hittills har det gått bra, lite larvigt. Det är alltså en liten lampa, kan vi som sagt enkelt säga, som följer var är svarta släcket. Och då följer roboten som är uppprogrammerad den. Vi hade lite problem här i början att det kan vara blixt.